Ola! Så jävla bra det här. Så här ska köttbiten se ut. Då vet man att riktigt genomstekt. Det här ska jag ta hem. Sätta upp i nya lägenheten. Det blir så jävla bra där. Det var ju som att jag var här och hälsade på. Och så tyckte jag att det var ett trevligt ställe. Och sen så... Alltså när jag hörde att huset kostar 30 000. Så tänkte jag, shit, det här är det enda huset jag någonsin kommer ha råd att köpa. Det är bäst att slå till nu. Men det var ju också som att du kom hem och berättade att du hade varit på en jätteschysst festival. Och det hände så jävla mycket schyssta grejer i den här bygden och folk var kreativa. Hur känner ni varandra? Jo, men det var lite så. Och så frågade de om du ville vara med. Ja. Ja, jag kanske sett det lite tidigare, men det var väl då vi började prata lite. Vägen hem och framförallt. Så är jag som har idén, hon som har kapitalet. Det är som man startar ett bra företag. Det var väl ungefär. Så gick väl ljudet ganska Så Karolina och Thomas köpte ju ett hus som var väldigt slitet för jättemånga år sedan. Sen renoverade de där jättemånga år. Och sen när det var färdigt, de bara, ska vi göra nu? Vi tar det där gula huset. Det svåraste. Ja, största, svåraste. Och värsta. engagerar hela byn. Ja. Den har gått ganska länge och det är inte färdigt än. Men har du varit underbokad så blir det första gången här? Vi har träffat Sune och hans bror hemma hos Henry. Sune? Ja, alltså Henry har köpt det där huset av Sune. Han och hans bror är uppväxta i det huset. Ja. Så de hade ju liksom hela bakgrunden liksom, hela historien. Så här. För förut idag så kommer du förbi en tant och en gubbe som är en gång förra sommaren. Tanten kanske är i, vad kan hon vara, 70-årsåldern. Hennes farmor växte upp i det här huset. Så var de här förra sommaren nämligen. De skulle vi prata med. Hiakat, han försökte lära sig 30 år att dansa som en död. För att förstå liksom. Vi är alla intresserade av att bli träd, växa, få glädje mellan tänderna. Växa. Vi är inte intresserade av att köra om, skaffa en bil till. Våra fötter är våra känselspröt och marken är minerad med ömhet. Jag var ju de här gamla Uddboborna väldigt skeptiska till det här. Väldigt skeptiska. Vad blir det till detta? Hade inte varit bättre om jag hade rivit ner alltihop. Men de jag pratar med nu tycker att det är väldigt positivt. Jag var faktiskt inne hos Bosse Oskarsson. Jag var ute i Ekenrund en gång. Han sa det. De är så trevliga allihop som är här. Det är inget... nej. De har blivit positiva faktiskt. Ja. Storhetstiden vill jag påstå var mellan första och andra världskriget. Det vill de påstå. Att det var. För då fanns det ju både möbeltyget och detta. Här nere, den här gula fabriken där. Men det var väl inte med, var det ett år efter de sa upp kontraktet? Ja, de hade inte länge sedan han köpte. Nej. Och sen har det ju i princip bara så tomt det gula huset och förfallet. Precis i den vevan när vi faktiskt hade fått rivningstillstånd på det. Det var då vi fick kontakt med Caroline. Och de ville ta över det. Så vi skänkte ju bort den delen så att säga. Plus tomten också. De har ju tomten ut till den vägen som går ut över dem där. Ja, jag tänker att det räckte egentligen att det fanns ett fåtal personer som hade den här drivkraften att bygga upp någonting nytt och fantastiskt ur ett gammalt förfallet hus liksom.
I början var ju som jag sa tidigare väldigt skeptiskt till det hela. Men allt eftersom tiden har gått så är det ju, jag tycker det är positivt faktiskt. Om man hade någon grannby, jag börjar prata med Ullebo nu igen. Nej, precis. Att innan så var det ju, det var ingen som ville flytta till Ullebo liksom och det var inget häftigt att bo här men nu liksom börjar det bli lite annat. Det har varit så mycket evenemang som har fått mycket uppmärksamhet runt omkring och skrivits om i lokalpressen som det här världsrekordförsöket som också ledde till ett världsrekord i antalet personer som målade en byggnad samtidigt och alltså officiell Guinness världsrekord. Och då samlades ju fler människor i Uddebo än vad som kanske någonsin har bott här. Och mycket så här liknande lite spexiga saker som har hänt som har lockat hit ganska mycket folk. Och nu med festivalen liksom så här, det fanns ju viss nervositet om att det kan liksom bli på något sätt störande för grannar liksom, att folk kanske liksom inte är så pigga på att ha det, men det har ju gått väldigt lugnt till där också liksom. Jag tror att folk har börjat inse att det är högst anständiga liksom människor som ändå har liksom vettiga ändamål. Ja, jo men det var också den gode Claes idéspruta som var på att vi skulle slå världsrekord. Han tycker om att saker ska vara högst och längst och sådär. Har jag fått för mig. Även om man inte erkänner det själv. Och nu i sensommar så har han kommit på en ny sak. Vi ska i nordkoreansk anda stå med 500 pappark. Och så ska någon fotografera från luften när vi bildar en trana som flaxar med vingarna. Genom att springa som fan på gräsmattan fram och tillbaka. Det har han sett framför sig att det skulle bli en stor grej. Ja, jag brukar inte se saker så storslagna. Så. Men det finns ju andra som är bra på det. Jag tänker väl mer att... men det är klart att vi tilltalar ju ständigt fler och fler personer. Däremot är ju husen, de hus som var lätta att flytta in i och var billiga, de tar ju snabbt slut. Men kan man bygga sin egen likkista kanske man kan bygga sitt eget hus? Ja, det är bara lite större och så lite isolering. Ja. Ja, och man kan ju bo i sin kista och man kan dö i sitt hus. Ja. Det är inte så stor skillnad. Nej. Claes pappa dog. Och så var det vid begravning och hela den här processen med att skaffa en kista var ju bara så här gräslig. Vad man skulle ta, vi tar den billigaste. Alltså, det får vara att täcka. Det är ju lite grann av en klassfråga lite grann. Man sitter och tittar, vad tog barnen för kista? Vad valde de för det? Oj, de tog spånskivan. Ja, han var inte värd mycket där. Och i hela den processen så började Claes, man måste kunna tillverka egna kistor. Så då träffade vi några stycken här och byggde kistor. Och de hade lite... alltså lite mysigt. De satt och pratade livet och döden och fikade och byggde på sin kista. Men Uddebo har haft ett så dåligt rykte i så många år så att jag tror också att alla byborna är också glada att det är någonting som är positivt. Att det blir en annan bild av byn istället för det här. Jag vet att när vi flyttade hit och jag började jobba i kommunen i Tranemo ett tag. Då fick jag liksom här, bodde vi i Uddebo? Varför har du valt att bo där? Då fanns det en hembygdsförening. Och då handlade det om, ska vi bygga trottoarer lite kanske? Alltså det var andra frågor. Men det var väldigt stilla och det var väldigt... Så var det sakta men säkert med den här handkraft. Och sen så dök upp andra folk, Caroline och Thomas. Carolina är ju från byn.
Och hon var väl lite grann på utflykt den här perioden, var ganska ung. Och sen kom hon tillbaka och sen drev det igång. Mer och mer så. Ja, vi skulle bygga UFO-landningsbana också. Det var ett av de första projekterna. Men vem skulle bygga den? Mats Cecelius var här bland annat. Och skulle göra han och hans fru var här och vi hade ett jätteprojekt med detta. Det var också en stor grej som väcktes i byn. En UFO-landningsbana? Ja, vi skulle bygga den på åkermarken där nedanför väveriet mot ån. Där hade vi sett ut. Så det finns med i stadsplaneringen eller byplaneringen. Det var också före innan allt det här med Gula huset allting startade. Sen så var det ungefär samma veva där. Men det var väldigt roligt.